Yes, nu ska jag visa hur jag brukar knyta mina flakarbontassar på flätlina. Det är skitenkelt. Flakarbonen använder jag den här, 040. Duger bra till USA-borre. Och beteslåsen, det är de här, size 1, duger bra. Och då blir de ungefär så här. 30 cm ungefär brukar jag göra dem. Och det första jag gör när jag ska knyta, det gör en uggla så här. Så där. Ta sen flätlinan igenom ugglan. Så där. Snurra sen 10 varv runt båda linorna som blir linstumparna. Sådär någonting. Trär sen i motsatta ugglan tillbaks linstumpen. Sådär. Sen är det bara att dra ihop linan. Sådär. Så blir det en bra stabil knut. Det har varit lite trassligt där, men sådär blir knuten. Och den här kommer aldrig upp om man inte skär upp den. Så brukar jag göra. Det går mycket snabbare. Om man slipper använda beteslåsen, lekanderna, köpa sådana. Så det går, slipper, ja. Jag tycker det blir bättre att göra så här. Det går snabbt, sitter i båten och knyta, så det är inga problem. Så gör jag.